Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska jag prata om Ilja Muromets, eller Det gyllene svärdet som den heter på svenska. Detta är en rysk fantasyfilm från 1956. Filmen inleds med att en liten rysk by blir invaderad av mongoler och vår huvudfigur Ilja sitter och ser på när hans blivande fru blir kidnappad. Han skulle väldigt gärna vilja ingripa, men då han tydligen varit förlamad sedan födseln är det enda han kan göra att sitta och gräma sig över hur värdelös hans kropp är. Хороша утеха будет Калину. Солдат Мусал! За рекой обоз княжеский! Эх, вы руки мои недержавые! Эх, вы ноги мои нехожавые! Men hipp som happ får han dricka lite juice. Och får inte bara tillbaka rörelsen i kroppen, han blir också extremt stark. Nu ska han inte bara rädda sin fru, utan hela landet. Ты испей-ка, Илья, соку встань травы. Встань трава, всем травам трава. Прибавилось ли, Илья, силы крепости? Вроде прибыло. Только руки и ноги не служат. Вот. Погоди, Илья. Может, силы в них и прибавится. Det här är en extremt snygg och fantasirik film som verkligen framhäver de sagolika aspekterna. Den försöker aldrig låtsas som att detta är på riktigt. Det är en fabel och det är väldigt snyggt paketerat som sådan, vilket inte går att underskatta. Det är fantastiska vyer som verkar sträcka sig flera mil och dessa vyer är ofta befolkade av tusentals statister. Det känns alltid massivt. Det är också ganska melodramatiskt och överdrivet, vilket passar. Руки стосковались по тяжелой работушке по-крестьянской. Помогу-ка я отцу с матушкой. Пенья, коренья, а выкорчую. Камни, валуны, повыбросаю. Men filmen lider av någonting som den här typen av berättelser ofta gör. Huvudkaraktärerna är aldrig intressanta och jag bryr mig inte om deras resa. Ett exempel är Luke Skywalker i Star Wars. En ganska slätstruken karaktär som är ganska arketypisk, men som väcks upp av sidofigurerna såsom Han Solo och prinsessan Leia. Take these two over to the garage, will you? I want them cleaned up before dinner. But I was going into Toshi Station to pick up some power converters. Någonting som Star Wars har som lyx är att de kan utveckla hans karaktär i 3 filmer tills han blir väldigt intressant. You failed, Your Highness. I am a Jedi, like my father before me. Det kan de inte göra här och det finns inget försök till det heller. Fabler kommer ofta från urgamla folkberättelser där hjältarna är genomgoda och skurkarna genomunda. Så det är ganska naturligt att det blir så här. Vår hjälte Ilja gör dock något annorlunda mot vanliga fabler, då han står upp mot landets regim när de gör saker han inte kan ställa sig bakom längre. Då blir jag väl lite intresserad, men det är också något som försvinner ganska snabbt. И вешать нам такого не повесить! И казнить такого не сказнить будет. Пусть князь с ним расправится. Не надо мне больше, князь. Не надо мне его подарочки. Волочу шубу за один рукав, а бояр буду волочить за густые кудри. Att jag inte blir engagerad kan ha mycket att göra med att jag inte är bekant med folksagan. Vilket är synd, och jag tycker att filmen presenterar berättelsen på ett väldigt bra sätt. Det är snarare så att historien som löper igenom den blir gradvis mindre och mindre medryckande. Skådespelarna gör absolut ett bra jobb och säljer världen på ett väldigt övertygande sätt. Det är bara synd att de inte har mycket att uttrycka. Men energin från dem smittar ändå av sig. Det här är historiska hjältar, fagra möer och elaka undingar. Alla skådespelare tar rollen på allvar och inget känns halvhjärtat eller pinsamt. На первый пай кладу тебе чисто серебро. На другой пай кладу тебе чисто золото. А на третий пай, что останется, кладу себе
Девицу полоненную. Jag tycker inte att filmen är särskilt engagerande, vilket smärtar då den är så välgjord. Dock, hur kan man helt och hållet ogilla en film som inte bara har en drake utan en trehövdad sådan? Den här och flera andra liknande okända filmer från Östeuropa har på senare fått en Blu-ray av det amerikanska företaget Deaf Crocodile. Så om ni finner den här filmen intressant så är de absolut värda att hålla utkik efter. De har gett ut ett flertal av regissörens filmer. Som helhet är den extremt välgjord, vacker och häftig film som tyvärr aldrig lyckas engagera mig. Betyget blir en 2.